Komm in Bier. Nee. Alltså. Såg du det där? Var det han som sköt på oss eller? Nej. Det är en kille här alltså. I ryggen. Men vart är den här killen som... Du knockar, han ligger mitt på gatan. Ja, nej men han som var sprang. Det måste vara han. Han tog bilen som var i garaget. Ja, det måste vara han kanske. Ja, vi tar bilen och drar eller? Oj. Nej. Nej. Alltså, okay.